Ska jag svappa eller inte om inte har koll på någonting? Låt oss svappa! Det är det som är hela grejen med att jag satte det upp. De behöver inte märka. Ja, okej. Det kan ta med en av dem. Gå och svappa! Aktivitet! Koppla! In och koppla i jackan! Kom igen nu, koppla! Koppla jackan nu! Ja, det är bra. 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 Just det, det gjorde jag. Jobba Safar, att inte! Kom igen Safar! Plocka ner honom! Vi har, du skulle ha hört oss tidigare. Vi har förstått varandra. Kom igen Safar! Kom igen Safar! Kom igen, titta på honom, kom igen! Kör, kör! Kör! Ta bort den armen, Safar! Koppla inte där! Han vill kasta. Bara han inte bryter ryggen. Safar! Inte den! Vänd upp! Tack Jura! Du ligger under, Safar! Safar, du ligger under! Dra jackan nu! Kom igen, du måste få ner honom! Amal, ta dig! Ta dig! Andal, ta dig! Koppla den armen nu! Koppla den armen och ställ dig upp och dra! Kom upp därifrån nu, Safar! Skida! Rulla! Rulla så far! Rulla! Ja! Fortsätt! Ta halvgard, Safar! Ta halvgard! Han sover! Han sover! Ja? Nej? Varför ligger han stilla? Kom igen nu! Kom upp! Jag var tungt säkert. Titta på honom! Kom igen nu, Safar!
nu! Nytt backhjulet! Dra ner honom nu! Dra ner honom, Safar! Dra ner! Dra ner honom! Dra ner! Gå, Safar! Fortsätt att gå! Fortsätt att gå! Släpp inte! Buenas tardes.